Då ska vi se. Jag har fem stycken positiva heltal. Så jag gör här fem platser. Så att jag ska få lite överblick över det här. Jag vet att medelvärdet är 60 och medianen är 70. Så det mittersta talet här är 70. Variationsbredden, alltså om jag tar avståndet mellan det minsta och det största talet. Så är det 90. Och ett av talen är 55. Så då kan jag antingen då eftersom 55 är mindre än 70. Så är det antingen det minsta talet som är 55. Eller det näst minsta talet som är 55. Om vi börjar med att låta det här talet 55. Stå där. Så ska jag försöka lista ut. Vad de andra talen här kan vara. Och om vi tittar på medelvärdet. Vi kan skriva här då medelvärdet var ju 60. Så summan av talen är ju då 60 multiplicerat med 5 lika med 300. Så summan av alla de här fem talen är 300. Och sen så vet jag då att jag har det där talet 55 och det där talet 70. Så kan jag också räkna ut vad 300 minus 55 minus 70, vad det är för någonting. Så tar jag 300 minus 55 minus 70. Så får jag 175. Sådär. Så jag vet att det talet plus det talet plus det talet tillsammans är 175. Då kan vi tänka oss så här att vi låter eh, det här talet som är där. Det låter ju vara ett större än 70. Så jag låter det här talet här vara 71. Sådär. Och om vi låter det där talet vara 70, så ska det talet plus det talet tillsammans med 71 bli 175. Så då kan vi se vad som händer då. Så tar jag 175 minus 71. Vad är det för någonting? 175 minus 71. Så då får jag talet 104. Så att det talet plus det talet ska tillsammans bli 104. Och jag vet att det här talet ska vara 90 större än det där talet. Så om jag låter det här talet då. Då ska vi se. Då har jag två tal. Vi kallar det där talet för X. Och det där plus X plus 90. Så jag har 2 X plus 90. Jo, det ska vara lika med 104. Så jag tar och adderar 90 på båda sidor. Jag har 104. Och så tar jag. Förlåt jag subtraherar 90 på båda sidor. Så jag tar minus 90. Så då får jag 14 och så delar jag med 2. Så x är lika med 7. Så om jag suddar ut det här talet där och det där talet där. Så får jag här då talet 7. Och sen här då skulle det vara 7 plus 90. Så det här blir då 97. Variationsbredden 97 minus 7. Det är 90, så att den stämmer. Det eh, Medianen är 70. Och ett av talen är 55. Yes. Vi ska bara räkna ut medelvärde och se att det här stämmer. Plus 55. Plus 70. Plus 71. Plus 97. 300 genom 5. Det är detsamma som 60. Och det är medelvärdet. Så det verkar ju. Också stämma här. Så 7, 55, 70, 71 och 97. Det är ett alternativ. Sen kan vi ta ett till alternativ. Sådär. Så. Om jag låter det här talet 71 öka. Talet 70 har vi fortfarande i mitten. Och jag låter det här öka. Med två steg. Så det här blir 73. Och det där talet är 55. Då kan jag också räkna ut vad de här talen är. För då får jag 55 plus 70 plus 73. Det här, det här är 198. Så jag får 300 minus 198. 8, så här 300 minus 198. Då får jag det här till 102. Och det talet plus det talet ska bli 102. Då låter jag det talet vara x och det är 90 större än det. Så jag har x plus x plus 90 det är lika med 102. Tar bort 90 på båda sidor så får jag 2 x. Är lika med 12. Och då delar jag med två på båda sidor. X är lika med 6. Så då får jag en 6a där. Och då ska det här bli då 90 större. Så då blir det här 96. Sådär. Och det här är anledningen till varför inte 72 fungerar. För om jag skulle öka med ett steg. Då är det antingen den är den som jag måste korrigera på och då får jag inte avståndet till 90. Utan för att få 90 som avstånd här. Så om den ökar med 2 så kommer den att minska med 1 och den att minska med 1. Jag kan inte minska den här med 1 för då kommer inte variationsbredden att stämma. Så det där är då ett alternativ. Och sen om jag följer det här så ser ni att jag får ett mönster här. Om den här ökar två steg så får jag 75 där. Den är fortfarande 70. Den är 55. Och då får jag här får jag en femma. Och den här minskar ett till 95. Och så får jag nästa. Den blir 70. Den är 55. Och om den här ökar två steg, 77. Ska den minska ett steg till 4 och den minska ett steg till 94. Sådär. Och så sen är det bara att fortsätta. Då blir den 3. Den blir 55. 70, 79 och den blir 93. Då är den 2. 55, 70 och då ska den bli 79 plus 2, 81. Och den minskar ett steg 92. Och så sen så fortsätter vi så här. Eh, minskar den då blir det 1. Då blir det där 50, 55 fortfarande. Det där är 70. Den där ökar med 2 så den blir 83. Och den minskar med 1 så får jag 91. Sådär. Och då har jag tagit mina positiva heltal här. Då ska vi se vad som händer om jag flyttar den där 55an. Jag kan byta färg här. Sådär. För det är ingenting som säger att inte talet 55 skulle kunna vara det första talet här. I alla fall inte från början. Och så sen har vi 70 där. Så. Och det här talet då. Om jag har talet 55 där. Då måste jag veta det största talet. Så då får jag 55 plus 90. Det här blir 145 då. Eller hur? Så där har jag talet 145. Jag vet fortfarande att summan ska vara 300. Så då kan jag räkna ut vad den här summan ska bli. Så då tar jag 300. Minus 55. Minus 70, minus 145. Sådär. Då ser vi 300, minus 55. Minus 70, minus 145. Och det där blir lika med 30. Så summan av de här två talen ska bli 30. Och då är det inte möjligt. Så det är ej möjligt. Med eh, 55 som minsta tal. För det kräver ett tal i intervall eh, 55. Och ett tal i intervall 70 till 145. Och det finns endast 30 kvar att fördela. Så, det här talet här, det skulle kunna vara samma som det lägsta talet, alltså 55. Och det skulle kunna vara samma som medianen 70 här. Men det här talet måste vara större eller lika med 55. Och det där måste vara större eller lika med 70, men mindre eller lika med 145. Och jag har bara 30 kvar om medelvärdet ska stämma. Så därför går inte det. Så här har jag svaret. Svaret är de här möjligheterna då. Så de andra talen då. Det är ju det här första talet. Om jag tar och markerar. Så är det alla de här. Och det är det där talet och det talet. Det är ju de som är de här övriga talen. 55 och 70. Det visste jag ju. Sådär.